Det här är Paroc Cortex. Det är en stenullsskiva som vi tillverkar i olika tjocklekar. Den har väldigt bra isolervärde och den har ett vindskydd på ena sidan. Det vindskyddet tillåter fukttransport ut genom ytskiktet och är väldigt motståndskraftigt mot fukt och vind. Till den så har man tejp, Cortex-tejp, som man tejpar alla skarvar och hörn med. Man kan även använda den mot fönster och plåtdetaljer. VAS 35 Klimatskiva Zero och Paroc Cortex är godkänt enligt SP 405.